allihopa! Ni får ursäkta min bakgrund, det ser väldigt så här mycket ut och stökigt och grejer. Men i alla fall, idag har jag tänkt att visa er en DIY, hur man gör sin laddare lite mer speciell. Som ni säkert vet så älskar jag att blinga till saker och verkligen så här mycket glitter och mycket sånt. Så ja, det här kommer bli en DIY för er som också gillar glitter. Det kommer nog bli en ganska kort video, men jag tänkte bara visa er hur jag gjorde min laddare lite mer speciell så man inte liksom råkar ta fel laddare hos någon kompis eller inte vet vilken som jag säger laddare. Det här är ett perfekt sätt för att få en personlig och fin laddare. Så nu kör vi igång! Så det ni behöver för det här projektet är såklart en laddare som ni vill göra lite mer personlig. Och jag använder silikon för att fästa de här rhinestonesen som jag visar här. Och så behöver ni en liten bit kludd för att fästa laddaren till bordet så att den ligger still där. Så det gör jag nu och så sätter jag fast laddaren och sen så smetar jag ett ganska tunt lager av silikon på hela ytan där man vill ha rhinestonesen. Så jag börjar med att bara kleta ut och sen så försöker jag göra det så smooth som det bara går. Så att det är liksom jämnt lager över hela laddaren. Och sen är det bara att fästa rhinestonesen i vilket mönster ni vill ha. Jag hade faktiskt testat att lägga ut rhinestonesen på laddaren innan jag hade lagt silikon så jag visste vad jag ville ha för mönster. Och så tog jag kort på det så jag visste hur jag skulle sätta ut allting, men man kan ju bara köra på måfå också. Jag testade också att ha rhinestones på sidorna, men jag tyckte inte det blev fint så jag kör bara på det i mitten här. Och svårare än så var det inte. Silikonet torkar ju efter typ 24 timmar så man får låta den ligga en dag, men sen är man helt klar. Så hörni, tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Jag hoppas att ni tyckte den var bra. Vi ses igen i nästa video. Hejdå!